Hej, vi är tillbaka med en ny video där vi ska titta på ett stort och viktigt ämne som vi har kommit i kontakt med så mycket i våra sessioner men också i vårt eget liv, nämligen relationstrauman. Så vi ska titta på vad ett relationstrauma kan vara för någonting, vad det kan innebära och hur vi kan börja läka från relationstrauman. Så häng kvar! Så i den här videon ska vi fördjupa oss i ämnet relationstrauman. Och för dig som är ny på den här kanalen så betyder det såklart jättemycket för oss om du trycker på gilla-knappen och prenumererar om du tycker att det här är bra och om du tror att det kan hjälpa andra människor på så sätt så kan vi också nå ut till fler människor med vårt arbete. Som sagt, vi ska titta på det här med relationstrauman som vi tycker är ett extremt viktigt och stort ämne. Ett ämne som vi har kommit i kontakt med så många gånger i våra klientsamtal och det är också ett ämne som vi båda har stor erfarenhet av i våra egna liv. Så till att börja med, innan vi går in just på den här biten med relationstrauma, så vill vi också bara passa på att säga att vi har, jag tror det är sista dagen idag som vi har stora rabatter på våra kommande utbildningar som drar igång nu i januari. Så känner du att du vill utbilda dig till healer, energiterapeut eller utbilda dig inom själslig astrologi så kommer det finnas information under tillsammans med lite andra spännande erbjudanden. Så till att börja med då, vad är ett trauma? För vissa kanske det här är självklart och många av oss har såklart hört talas om begreppet trauma. Men vad är egentligen trauma och hur kan det påverka oss på olika sätt? Vår benämning av trauma, det är en upplevelse som vi medvetet eller omedvetet känner att vi inte klarar av att hantera. Så det kan vara det kan vara någonting som händer väldigt snabbt, det kan vara en olycka, men det kan också vara händelser som sker under längre tid. Så det finns alltså trauma som pågår under längre tid som är mer som ett upprepande trauma eller väldigt hög stress eller belastning på vårt energisystem under lång tid, eller ett mer, det var det jag skulle komma till, ett mer akut trauma, att vi kanske är med om någonting väldigt akut, någonting som sker väldigt oväntat. Så det finns olika typer av trauma. Men oavsett vilken typ av trauma som vi upplever så innebär det här en överbelastning på vårat energisystem när vi inte känner att vi klarar av att hantera det som händer. Och anledningen till att vi kanske inte klarar av att hantera det som händer kan bero såklart på flera olika saker, men det kan vara just att vi själva inte upplever att vi har de verktygen vi behöver, vi kanske inte har fått med oss en trygghet i oss själva, men det kan också vara som sagt så pass hög stress att vi inte klarar av att ta in och bearbeta det här som sker på ett optimalt sätt. Det som händer när vi upplever någon form av trauma, det är att vi avger eller det vi upplever eller det utsöndras en väldigt lågfrekvent, vi skulle säga nästan giftig energi som sprids ut i vårt energisystem. Och den här väldigt lågfrekventa energin kommer ligga kvar i vårt energisystem tills vi läker. Så av den anledningen så är det så otroligt viktigt att vi som är på vår andliga resa verkligen jobbar med att hela tiden bli medvetna om ifall vi bär på trauman och den här låga tunga energin så att vi kan frigöra oss från den, må bättre, få mer flöde och också höja vår energi och vibration. Så när vi har den här låga eller giftiga energin i kroppen så kan den påverkas på väldigt många olika sätt. Den kan påverka oss rent energimässigt, den kan påverka våra tankar, våra känslor men också vår fysiska kropp. Så när vi har ett obearbetat trauma inom oss så kommer vi med största sannolikhet att känna av det här, kanske framförallt i ett område av dessa. Vi kanske får mycket fysiska problem, vi kanske har jättemycket tankemässiga problem eller känslomässiga problem. Vi kan såklart också uppleva alla de här olika delarna och det kan också komma senare, så vi kanske inte upplever några problem under första åren eller under lång tid, men förr eller senare så kommer det bli så pass tufft för våran kropp och vårt energisystem att hålla kvar eller att bära upp den här energin, så då kommer vi börja känna av det här på olika sätt.
Det är också väldigt vanligt när man är högkänslig eller gammal själ att man påverkas av trauma på ett ännu mer djupgående plan på grund av just den här känsligheten som finns. Så många, många gamla själar som vi har kommit i kontakt med har haft kanske dysfunktionella saker som hänt i uppväxten. Det kan vara saker som hänt, men det kan också vara just relationstrauman. Så vi kanske har haft ett trauma kopplat med en förälder. Det kan ha varit att en förälder har varit kanske väldigt emotionellt instabil. Vi ska gå in lite mer på olika saker sen, vad det kan röra sig om. Men oavsett, så när vi är högkänsliga och gamla själar så tar vi ofta med oss dessa dysfunktionella mönster och den här energin från relationstrauman i uppväxten, och så tar vi med oss det här in i vårt vuxna liv och skapar om dessa mönster i våra nära relationer som vuxna, helt enkelt. Det här med relationstrauman är extremt intressant. Det är inte så behagligt, men det är väldigt intressant att förstå hur det här uppstår. Så jag säger också det här med stjärnfön till exempel, som har med sig mycket empatenergi, mycket den här ovillkorlig kärleksenergi, har ju lättare att hamna i det här på grund av att det finns så mycket givande i de här personerna. Så att det gör också att det kan vara ganska små subtila saker som gör att man dras in i det här på ett djupt påtagligt sätt. Ett relationstrauma är ett trauma som man uppkommit i en relation medvetet eller omedvetet. Så det är inte alltid att man ens är medveten om det här, utan det kan uppkomma på ett omedvetet plan. Det vanliga, det man läser om i tidningar, ser på tv och sånt här, du vet, det är slagen, det är nyårsafton, det har varit alla typer av våld, det har varit skrik, det har varit bråk och sådär. Det är en del av det, men vi har märkt att många klienter vi har, så är det en viktig del, men det är det här kanske mer subtila, att man känner av kanske någon annans energi, att de är dominanta, att det är kontroll. Och det här kan vara så subtilt så att andra personer runt omkring en ser inte det här överhuvudtaget. Utan det pågår som ett spel, ett skådespel här inför stängda ridåer, för att det är bara de här två personerna som är involverade. Och är man på en fest med vänner och bekanta, med familj, kanske sin bästa vän, så märker ingen annan vad som pågår. Och det är för att vi är energimässiga varelser och man kan inte se de här signalerna utifrån. Så om någon säger så här, nej men stanna kvar i relationen, det verkar bra ändå, inte så farligt, så kan inte de avgöra det, utan det är du energimässigt som känner av det här på olika sätt. Och varför sker det här då? Jo, men det är ju så här att det här har varit en stor grej för mig, för att man har en del, man kan ju ha den här barndomen, det har varit den här tuffa barndomen och föräldrarna kanske har bråkat och så har man fått med sig att relationen är inte bra, och så får man över det i sitt sätt att vara med en annan person. Och då kommer man spegla. Man kan dra till sig en person då som speglar det man har upplevt i barndomen. Sen har man, som i mitt fall, jag har haft en barndom som på pappret har varit bra, också i tanken varit bra, men det kanske har funnits en viss typ av kontroll och rädsla hos mina föräldrar som de har fört över. Så när jag gick in i relationen sen så tänkte jag bara, wow, det här kommer att bli enkelt, jag använder bara den här kärleksenergi, allt kommer att vara fantastiskt. Så upptäckte jag att jag stötte inte på de typ av relationer, de typ av personer för att känna den här energin. Jag stötte på någonting helt annat. Och vad jag upptäckte då är ju också att vi har ju med oss saker från tidigare liv. Det kan vara karma, det kan vara dysfunktionalitet med övergrepp, krig och vad det än är. Och när man bär med sig det in i livet så behöver inte det varit en sån enorm påverkan från barndomen. Man kommer ändå dra till sig det som man totalt energimässigt bär på. Så att och det här blev bara värre och värre för mig, så efter ett par relationer tänkte jag, men det måste vara något riktigt stort fel på mig. Men det är för att man attraherar det som man energimässigt bär på.
Och är det också så att du möter en person du har karma med till exempel, då kan det här karmat, säga att du har varit med om ett karma att en person har skadat dig, kanske ett övergrepp i tidigare liv. Men i det här livet är personen förhållandevis mjuk och varm och sådär. Men karmat spelar ut sin rätt i det här också, så man drar på sig de här typ av traumorna karmamässigt. Och det gör att det skapar en enorm dysfunktionalitet. Problematiken med de här typen av förhållandena är att inte omgivningen, kanske inte ens själv, kan se att det här är negativt. Och så sitter man kvar 1 år, 2 år, 5 år, 10 år. Och till slut sitter man så fast i det här på grund av att man bygger upp en mängd negativa energisträngar som gör att man dras i det här. Och det kan ungefär vara som en Pinocchio-docka som man har de här, det är någon som drar de här strängarna man fast inte vet vem det är. Det kan vara kopplat med partner, men det kan också vara kopplat med andra saker. Och då är det inte lätt att ta sig ur det här. Utan man är fast i ett mönster. Och man är rädd för att lämna och man är rädd för att vara kvar. Det är väldigt många som även blir slagna som är rädd för att lämna. För det är ändå, det är någonting man känner igen. Det är någonting familjärt. Också det här med tidigare liv. Så är det ju, karma är ju familjärt. Därför dras man ofta till karmiska relationer för att det är så familjärt. Så det är många, många grejer här. Så tänk efter liksom, hur ser din situation ut med din relation eller en relation du har varit i. Så att du lär dig lite vad du bär på för tankar, mönster, energimässigt också. Så att man inte upprepar samma misstag om och om igen. För det är lätt att lämna en relation och göra exakt samma misstag igen. Precis, och det är ju så att många av er som tittar... kanske inte är i en relation nu som är dysfunktionell, ni kanske inte är i någon relation alls, eller ni kanske är i en relation som är okej, det kan vara massa olika variationer såklart, men som Hans sa, titta lite på hur det har varit bakåt. Ofta när vi har varit i någonting väldigt länge eller när saker just är väldigt familjärt, så kan det vara väldigt svårt att upptäcka de här sakerna, och vi kanske inte ser det som vi har varit med om som något traumatiskt eller väldigt stressfyllt, utan som någonting som faktiskt är ganska okej och så vidare. Vi ska titta lite längre fram på också hur man kan gå in och börja läka de här delarna i sig själv. Och det är ju så att när det gäller trauma så är det en väldigt subjektiv och en väldigt individuell upplevelse. Så ett trauma kan upplevas olika för olika personer i förhållande till olika situationer. Så därför så kan vi kan aldrig säga vilka specifika saker som kommer skapa ett trauma för dig, utan det kan vara olika för alla personer vad som skapar trauma. Så det är också viktigt att vara medveten om att det kan ha varit saker som kanske inte uppfattas som så traumatiska. Det kanske inte har varit, som sagt, fysiska slag eller övergrepp eller de här lite mer extrema fysiska delarna, men det kanske har varit en väldigt, väldigt pågående psykisk stress, eller som sagt, det kan ha varit en relation med narcissism och så vidare. Så det är väldigt viktigt att bli medveten om det. Och hur kan man då veta om det är trauma? Som sagt, nu pratar vi om trauma. Det kan ju såklart finnas saker som ligger i gränslandet och så vidare. Men om du är osäker, så titta på om det är situationer eller speciella mönster i relationen som du känner att du inte har klarat av att hantera riktigt. Som du har känt kanske har varit just en överbelastning, det har varit en extrem stress, du kanske har blivit fysiskt sjuk i relationen eller tappat all din energi och så vidare. Så titta på hur det har varit för att också få en bild av faktiskt om det har varit någonting som har varit traumatiskt för dig. För som sagt, det kan se väldigt olika ut på det sättet. Så... Och jag ska ta också ett eget exempel. Jag kommer från en uppväxt som på många sätt har varit väldigt, väldigt dysfunktionell. Och sen har jag gått in i relationer som har varit blandad karaktär. Men det har alltid funnits dysfunktionella delar såklart. Men en relation som jag hade i samband med att jag och Hans träffades, det var på många sätt rent fysiskt, tankemässigt, beteendemässigt, så var det många delar som var
Kanske också utåt sett okej. Okay. Det var kanske inte var någonting som var något uppenbart heller just i relationen rent praktiskt och så vidare, även om det fanns sådana delar också. Men i den relationen så var det 10 år av ett stort trauma för mig på grund av den energin som den här personen bar på och som jag tog in i mitt energisystem bara några månader efter att vi hade träffats. Så den energin som jag tog in eller fick in eller fångade upp under 10 års tid, den skapade ett stort, stort trauma för mig, vilket gjorde att jag i princip stängde ner hela mig själv. Jag började ta medicin, jag tappade kontakt med mig själv, jag tappade bort mig själv, jag fick stora fysiska problem. Jag kan säga att jag i princip nästan, ja, alltså det kändes som att verkligen hela jag gick från att vara levnadsglad, ha mycket energi, till att nästan dö på ett sätt. Alltså så pass illa var det faktiskt. Så det är också en typ av trauma. Vi kan ha trauma med en person bara genom energin. Så det kan vara att vi träffar någon som har en väldigt mörk energi, eller att det kanske är någon som själv bär på väldigt, väldigt mycket tunga, mörka energimässiga saker. Och så kan vi plocka upp det här och så kan vi bli väldigt dåliga. Och det kan låta lite långsamt, men vi har också jobbat med väldigt många klienter som har haft det här, just att man träffar någon och helt plötsligt så känner man att det är svårt att känna igen sig själv, man blir väldigt sjuk, man börjar få jättemycket problem så fort man har träffat den här personen och så vidare. Så det kan man också vara uppmärksam på. Som sagt, vi tar nästan alltid med oss de här olika mönstren som vi har skapat i uppväxten, och det gör vi såklart många gånger omedvetet. Så har vi haft kanske en mamma exempelvis som har varit emotionellt instabil, haft psykiska problem, det kan vara såklart missbruk, det kan också vara att mamma själv bär på mycket traumaenergi. Så kan det vara så, eller det kommer med stor sannolikhet vara så om vi är högkänsliga, att vi som barn börjar plocka upp den här energin. Vi kan också ta över mammas energi väldigt mycket när vi ligger i vår mammas mage, när vi är högkänsliga. Det här kommer påverka oss jättemycket. Det kommer också påverka våra chakran väldigt mycket. Så det blir stor obalans i våra chakran, vilket också gör att vi har svårt att skapa en grundtrygghet, svårt att bygga sunda relationer, och det blir helt enkelt väldigt stora obalanser i vårt energisystem på olika sätt. Så vi ska titta lite på hur vi kan läka det här. Jag ska säga en sak till också, och det var just det här att en stor anledning också varför många av er som tittar kanske kan känna igen er i det här, det är just för att väldigt, väldigt många just gamla själar har den här typen av upplevelser på grund av saker som har hänt i tidigare liv. Det kan vara karma, det vill säga obalanser av många form, det kan vara uppväxt, men också just den här empatiska inkännande förmågan som gör att vi kanske går in i situationer och sätter andra för oss själva. Så är det så att du har varit i en sån här situation eller är i en sån situation, så kritisera inte dig själv, döm inte dig själv, utan tvärtom. Som sagt, det är så vanligt, vi har båda varit i det flera gånger, så att det är extremt vanligt just bland den här målgruppen som vi jobbar med, så det är väldigt, väldigt viktigt att vara medveten om det också. Ja, och i stort sett så kommer vi vara i den här typen av upplevelse tills vi verkligen börjar jobba med oss själva och ta tillbaka kraften i oss själva och verkligen inser och känner vårt eget gudomliga värde. Sen kan det också vara så att du bär på trauma som inte egentligen har med relationer att göra, men när du för med dig in och går in i en relation så kommer det trauma att påverka hur relationen är. Till exempel har varit med om ett krig eller någonting annat som inte har direkt med en vanlig relation att göra, så träffar du en person och så bär du på så mycket problematik. Jag har burit på en stor problematik, och det har varit det här med anpassningen. Hur ska jag vara för en annan person? Och det har ju med många olika faktorer att göra. Och då kommer den personen till slut hamna där också rent energimässigt med en själv. Så okej, men om man helt till anpassar efter en annan. Om den, till början den personen inte tyckte att det var något att man behövde göra någonting åt, då var det inget problem. Men efter ett tag så här, men han anpassar efter mig hela tiden, det är lika bra att jag låter det ske. Så byggs det här upp mer och mer.
så bör man spela ut de här rollerna på ett stort, stort plan. Och det, är man dysfunktionell i sig själv så kommer jag spela ut i relationen. Det är därför det på många sätt är lättare att vara själv. Mm. Och man känner att man bär på en stor dysfunktionalitet. Och det är många som väljer det och läker sig det och gör ett fantastiskt jobb. När man sen går ut i en relation, kärleksrelation kan även vara en annan typ av relation, så kommer man möta det där, och då alla obalanser kommer upp till ytan förr eller senare, för att man möts det där och man kommer ha problematik med varandra i det där mötet. Vi ska titta lite nu på hur vi kan börja läka efter trauma i en relation, och det är inte alltid en helt enkel process. Det är ingenting man tar ett piller för, det är ingenting man nästa dag bara vaknar och man är fri. Så många gånger är det ju så, är man i en relation där man är i ett pågående trauma, det kan vara våld, men det kan också vara det här sättet Martina talade om, som är lite mer subtilt, så är det inte lätt att läka i traumat eller i relation man är då. Vad man får göra då är att hela tiden jobba väldigt mycket på sitt eget värde, hur jag ser på saker, att bygga upp sig själv inifrån, att jag har min egen mening, jag har egen ståndpunkt. Och även fast det inte är någon våld inblandad eller några krav, så kan det vara extremt svårt att lämna den relationen. För det kan finnas de här energimässiga strängarna som drar igen med en känsla av skam och skuld, men jag borde kanske stanna kvar. Men skapa en medvetenhet av det här. Och vad för konsekvenser det ska kunna vara om du är kvar. Vad kommer det här skapa för mig i framtiden? Och har man barn till exempel, gemensamma barn, vad kommer det här skapa för barnen? Det är ju så här att man tror att man är tillsammans, då är det bra för barnen. Men har man en dysfunktionalitet i relationen, så kommer barnen känna av det här energimässigt oavsett vad ni säger till dem. Och då kan det ofta vara bättre att läka det här tillsammans i vissa fall, men också lämna. För att barnen ska känna att man kan faktiskt bryta sig loss från någonting som är negativt och bli fri. Så det är någonting som är väldigt kraftfullt att göra. Och använd intuitionen. Du kommer gå på en upptäcktsfärd där du kanske har lämnat över dig själv och ditt energisystem till den här relationen helt och hållet. Vad ska jag göra för den här personen? För att personen kanske vill vara kvar med mig, fast man inte vill vara kvar själv egentligen. Och då är det otroligt viktigt att släppa det här med tankar, prägningar, barndom, allt vad som sitter från tidigare liv. Och börja jobba med intuitionen. För intuitionen är vårt högre jag, kopplat med ärkeänglar, uppstigna mästare, också som ett Akasha-arkiv som finns där ute, som kan berätta vad du behöver göra rent praktiskt med hjälp av intuitionen. Och har du inte tillgång till det här, så kan du också använda det av en pendel, och du kommer lära dig då att pendla och känna in det här. Till slut kan du även göra det här bara med intuitionen rakt av. Och det här kommer också påverka dina chakran på ett påtagligt sätt. Och du har ju sakralchakrat. Genom att vara intim med en annan person kommer det här gå på djupet och sätta sig då som energisträngar ofta i sakralchakrat. Den har svårt att släppa det här bandet även fast man har lämnat relationen. Hjärtchakrat kanske känner det här skulden och ansvaret för en annan person. Det gäller att ta tillbaka kraften. Och jag har kraften. Jag bryr mig om mig själv till att börja med. Jag är sann mot mig själv. Och kanske släppa det här anpassning man ofta har i hjärtchakrat. Och sen också halschakrat. Att våga uttrycka sig. Det här känns inte bra. Jag vill lämna. Eller att bestämma sig att lämna. Gör det uttrycket för sig själv i alla fall. Och det här är en läkningsprocess som kan vara väldigt fantastisk. Och till slut så kan man faktiskt gå in i en kraftfull uppstigningsprocess på grund av det här. För att man verkligen tar sig i rätt riktning. Som sagt, det här görs ofta inte över en natt. Ofta kan man behöva hjälp. Vi står till hjälp för er om ni vill ha hjälp. Man kan också läsa en bok. Vi har ju vår bok. Yes, Bli din egen healer. Där vi hjälper personer, guidar dem i det här rent intuitivt. Men också man kan göra med pendel. Så det är två olika vägar man kan välja här. Men egentligen är det ju samma väg. Men att verkligen komma in i det här. För att man kan inte alltid komma loss det här med sina tankar. Det är knepiga saker.
Absolut. Och som sagt, är det så att ibland så kanske man känner att man inte kanske riktigt har ekonomi att liksom boka in massa sessioner eller gå utbildningar och så vidare. Men är det så att du verkligen vill börja förstå din energi och jobba med olika typer av blockeringar, läka ditt inre barn, chakran, tidiga liv och så vidare, så om det finns möjlighet så investera i den här boken om du känner att det känns rätt. Därför att vi tar upp så mycket olika praktiska tips och övningar. Och vi går också igenom väldigt, väldigt grundligt just hur hela energisystemet är uppbyggt med alla våra chakran. Hur de här energiprocesserna ser ut. Och också hur vi kan just börja jobba med vår intuition, pendel, högre guider och så vidare. Så det är en handbok för gamla själar och stjärnfrän. Och vi har satt ihop den just utifrån många, många samtal med just klienter under flera år och också utifrån vårt eget arbete. Så nu hoppas vi att ni har haft en fin stund, även om det är ett tufft ämne, aldrig som sagt för sent att läka någonting. Och som sagt, vi sitter många gånger allihopa i samma båt med samma typer av upplevelser bakåt i tiden eller nu, så att mycket självkärlek. Och vi finns också här som sagt om du vill ha hjälp och kanske komma åt saker som är svåra att hitta själv. Då har vi telefonsessioner. Jag vill bara säga, jag är också tacksam för att vi har kunnat hjälpa varandra på den här resan just med relationstrauma. Det har hjälpt mig otroligt mycket. Förhoppningsvis har jag hjälpt dig också på den här resan. Det är klart. Verkligen. Nu önskar vi er en helt fantastisk dag. Så ses vi snart igen. Hej då.